Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi äntligen hoppa in i Glossybox adventskalender för 2023. Det brukar vara en riktig, vad ska man säga, fan favorite. Så den brukar alltid vara kanonbra. Och det tycker jag är så roligt. I'm looking forward to it. Och den här finns att köpa just nu. Jag lämnar en reklamlänk nedanför i beskrivningen, givetvis precis som vanligt. Och jag kan berätta för er, jag har fått den här av Glossybox. Och jag har också fått en att tävla ut i den här videon. Så en av er kommer ha chansen att vinna den här. Det är väldigt väldigt simpelt, ni tävlar i kommentarerna. Och exakt hur man vinner står i min beskrivning. Så kika där, reklamlänken är där. Chansen att vinna. Och sen kan jag meddela er att Glossybox kommer också tävla ut några av de här på min Instagram lite senare i höst. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Det här är i alla fall Glossybox adventskalender och den är alltid, tycker jag, värd prislappen. Den är inte jättedyr, all information om priset och värde så, jag har inte det exakt i huvudet nu bara för det. Jag står nere i länken. Och nej, men det brukar alltid vara bra. Jag är så taggad, det är en av de adventskalenderna som brukar få absolut flest visningar varje år. Så I'm very excited, den är väldigt snygg i år. Ja, jag är taggad, vi ska börja öppna den här lilla adventskalendern, lilla och lilla. Men vi ska öppna den här adventskalendern tillsammans nu. Om du inte har en jävla aning om vem jag är, tjena tjena, jag heter Margareta. Så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er i det här adventskalenderträsket och se om ni kan spendera era väl ihop, eller hårt ihoptjänade pengar helt enkelt på någonting riktigt riktigt bra i vinter. Och resten av året så gör jag jättemycket skönhetscontent och jag vill jättegärna att du stannar på kanalen, så glöm inte bara att trycka på prenumerationsknappen om du tycker att jag är lite schysst, skönhet är lite schysst, adventskalender är lite schysst, någonting liksom. Så här ser den alltså ut, den är fin alltså. Nu börjar vi. Glöm inte bara att tävla om det här, jag kan redan säga it's going to be a fun ride. Okej, okay. Om ni undrar också varför det låter, jag har en fläkt här inne idag nu så förhoppningsvis så ska jag inte smälta. Jag har varit och köpt en ny fin fläkt, samma som jag har nere i mitt sminkrum vanligtvis. Så I'm excited about it, jag hoppas inte det störs alldeles för mycket ljudet. Nu hoppar vi in i lucka nummer 1. Vi börjar ju stabilt med Benefits. De har ju släppt hudvård under 2023. Och det här är deras The Professional Line och den heter Tight and Toned Pore Refining AHA och PHA. Det här är alltså en skumprodukt som är som man klappar in i huden som ett ansiktsvatten som är exfolierande. Och jag har hört bra saker om den här. Jag har inte riktigt testat Benefits hudvård, jag har lite där nere. Jag har inte riktigt testat det för att jag är lite rädd att det kommer vara lite för hårt för min hud, för att de är typ mer, vad ska man säga, designerade för lite oljigare hud typ. Men med det sagt så har jag sett flera som tycker om dem som har en torrare hud typ och så. Så spännande, en exfoliering. Very nice start for sure. Åh, jag vill öppna luckan nummer 25. Oh, förlåt. Jag gillar ändå att fuska. Åh, oh, älsklingar! Vi har fått en baby från Sol de Janeiro. Det här är en av deras nya dofter. Det här är deras typ senaste doft förutom den allra nyaste som heter After Hours. Det här är deras Rio Radiance. Och det är en väldigt, väldigt lätt och fräsch och söt rosdoft. Med lite, ni vet, de här som alla Sol de Janeiro dofter är. Ni vet, kokosiga, söta, karamelliga. Och den här är så god, jag har den i fullstorlek. Jag tycker jättemycket om den och jag gillar verkligen Sol de Janeiro. Alltså det är ett av mina absolut favoritmärken. Så gullig flaska också, den här kommer räcka er så länge. 30 ml och den här blir perfekt i mitt lilla resekit. Ibland är de lite för stora för att ha med sig. Good for them! I love Sol de Janeiro, den kommer jättemånga av mig idag. Än så länge, 10 av 10. Vi har öppnat två luckor men ni förstår. Lucka nummer 3. En till, eller en fullstorlek från Ciate, som är ett sminkmärke. Och det här är Everyday VK Coconut Lip Oil. I am keeping that. Det är alltså en läppolja med kokos smak slash doft, gissar jag. Fullstorlek, den här ska direkt hamna i Margaretas sparalåda kan jag säga. Den här kommer 100% att komma i en testa smink från kalendern av video. Fuck vad nice. Okej, lucka nummer 4, den där börjar så bra, fransk byre, ifrån Essence. Essence är en av mina absoluta favoritmärken ever och jag har också öppnat deras två julkalendrar i år redan. Och det här är då alltså deras fransk byre. Jag tror att fransk byre är en sån här utfyllnadsprodukt som jag tror att jättemånga skulle tycka om. Jag tycker väldigt mycket om Essence. So that's nice, hittills, det är båda gott, gott, gott. Lucka nummer 5. Ooh, ytterligare en
märke direkt nu bara. Ifrån märket Gosh, som är ett danskt sminkmärke som är ett otroligt stort. Jag skulle säga att det är som danska Isadora typ, om jag ska jämföra med något. Och det här är en av deras senare mascaror. Det är Catchy Eyes Mascara. Den är svart. Alltså, formulan är svart. Jag har fått den här någonting annat. En box är någonting, I don't know, men jag har inte testat den än. Jag har den dock sparad där nere, så tanken är att jag ska testa. Superkul med fullstorlek, och jag älskar när fullstorleken är en mascara. För jag har pratat om det innan, jag kommer säkert prata om det igen. Att jag tycker att det är en typ av produkt som väldigt många kommer liksom, går igenom en hel del liksom. Sen då? Jag vet inte ens vad vi är från nummer för redan. Var det där nummer 5? Då är den stor! Jävlar vilken stor låda, men det behövdes kanske till den här. Ifrån Björn Axén så har vi fått deras Anti-Break Treatment Repair. Den här har vi fått i en annan kalender i år, eller? Jag försöker titta i mina små lådor som står på marken. Den här har vi fått i någonting annat, jag undrar vilken kalender det var. Inte för att vi ska spoila det, men det här är i alla fall deras leave-in treatment för att reparera trasigt hår. Jag har inte testat så jättemycket från Björn Axén, men jag tycker att det är ett roligt märke, och den här luktar så gott. Och det här är, jag tror i alla fall att det är 125 ml, jag tror att det här är en full storlek. Det är lite svårt att avgöra när jag inte riktigt är så bekant med märket. Men det står att den är vegansk, den har vitamin E, den har också värmeskydd, den ger shine och moisture in one go. Spännande! Jag gillar hårprodukter, varför ska den här hänga här? Oh my god, hur lång är den? Den kan inte bara ligga där uppe, jag är tokig. Okej, vad var det? 6. Då ska vi ha 7. Ifrån Monu Skin så har vi fått deras Beauty Balm. Jag vet inte om det är en kräm, eller det är det väl obvi, för det är en pumpflaska, men Brightening och Tightening. So sexy. Using a pressing, ja men vad är det för något? Over the top of your moisturizer Beauty Balm. Är det inte en färgad produkt eller? Nej, det är typ som en lite highlightande produkt, tror jag. Gud vad gott den luktade. Jag vet att inte alla älskar när hudvård luktar, och det gör egentligen inte jag heller. Men i ju samtidigt en så jävla sucker på goda lukter, så kanske ändå. Men Beauty Balm i alla fall. Jag gissar att det är lite som en primade produkt, du kan ha den under med smink och så. Brightening och tightening. Så att säga. Jag har blått här från min ögonsminkning. Gillar ni den? Mm-hmm. 7, då har vi 8. Chesedo. Oj, jag trodde det var en minimaskara, men det är ett läppstift, det är ett fullstorlek. Ifrån Chesedo ändå. Chesedo är ju ledande i hela världen typ. Det är ett av världens största sminkmärken, och det är japanskt. Det här är deras Technosatin gel lipstick. Det är inte riktigt en fullstorlek, men det är en stor mini. Kolla vilken fin röd. Alltså wow, färgen är oj. Red Shift 416. Jättefin verkligen. Very luxurious from Shiseido. Brrr, 9. Gullig. Det här är från märket Polar med 2 A. Man säger kanske säkert inte så, men jag säger polarbröd, så då säger jag då borde det vara med 2 A. Polar. Eller, nej vet fan. Det här är i alla fall deras Polar Night Revitalizing Cream. Och det här är inte riktigt en fullstorlek, det är 20 ml, så det är en riktigt stor storlek. Polar Night, det är alltså deras nattkräm. Haven't tried, but it looks nice. Det är ett sånt märke som dyker upp lite då och då i glossybox och Look Fantastic och prenumerationsboxar generellt liksom. So that's nice, vad var vi på då? 4, 5, 6, 7, 8, 9, då är det 10 nu eller? Nail polish. Från Lyxele Lyx, Dansk Lyxele Lyx. Och nej, nu ser jag vad det är, 14, vilken tråkig locka. Det här är från Tromborg, som är dansk lyx, och det är ett nail polish i färg 1. Tror vi att den är röd då? Eller är det, det lär ju vara det, eftersom det är nummer 1, det är alltid röd. Nej, det är en genomskinlig. Uno. Jag vet inte om det betyder att den är enskild. Den är väldigt, väldigt rinnig. Men spännande. Alltså Tromborg är ju ett sånt här märke som brukade finnas exakt överallt. Och typ så här. Ja men vet inte, det var jättemånga att prata om det. Jag tycker att de liksom har died down a little bit. Men de har några saker som är svinligt bra. Och det är ett riktigt lyxmärke, så vi har ett genomskinligt nagellack. Alltså topp och
topp eller botten lax skulle jag säga. I 11 så har vi från Mad Maski deras Pearl Polish Super Glow Pink Clay Mask. Och Mad Maski är ett sånt där märke som jag antagligen aldrig hade köpt på egen hand. Jag måste ha lite vatten. Som jag antagligen aldrig skulle köpa på egen hand. Men tack vare att de ofta är med i boxar, julkalender och sånt där, så har jag faktiskt testat en hel del. Hårmaskerna är så bra. De har också en vit, eller i alla fall brukar ha en vit typ lermask. Den är också jättebra. Det här blir spännande. Det står att det är en Polish Super Glow. Den ska vara glowing, exfoliating, purifying, renewing och softening. Och det är, om inte jag missminner mig. Nej, kanske inte är det. Jag kanske ljuger nu. Jag hade för mig, vi ska se om det står någonstans. Jag tror att det är bara ett brittiskt märke. Jag vet inte riktigt. Jag skulle säga att jag gissade bättre än så, men jag kommer inte ihåg. Spännande, full storlek, ansiktsmask, pink. Det är ju ändå the year of the Barbs, så att säga. Barbilicious, jag har fortfarande inte sett Barbie the movie, jag måste. Åh, jag vill så gärna se den, jag har inte hunnit. Och det här, jag har faktiskt en ordentlig historia med den här. Jag var på Daisy Expo nyligen, yes. Jag vet, det är ett branschevent, följer ni mig på Instagram så har ni säkert sett det. Men det är ett branschevent där vi får träffa massor av företag. Och det här märket var representerat på det. Och jag fick hem ganska mycket av deras produkter för att jag skulle kunna testa och utvärdera. Inget samarbete, ingenting sånt. Utan bara för att utvärdera. Och jävlar vad trevligt, jag ser fram emot att testa ännu mer. Och det här är alltså Haro Haro Wonder. Jag vet inte om det var så man säger. Det är ett K-beauty, alltså det är ett koreanskt märke. Och distributören för den här, eller det har precis börjat distributeras i Skandinavien. Och det finns bland annat på Lyko, vet jag. Jag vet inte om det finns på fler ställen. Men det här är i alla fall deras Bakuchiol Eye Cream. Och den här har jag inte, den här, jag har den här hemma faktiskt. Men jag har inte börjat använda den än. Jag använder ju retinol i vardagen. Och Bakuchiol är inte en retinol. Jag vet att det ofta står och marknadsförs som ett retinolalternativ. Men det är inte en retinol. Du kan säkert få jättefina resultat som du får av retinol. Men det är inte samma sak. Och skitsamma, jättelång rant. Men det här märket, det här tror jag är the next big K-beauty grej. Alltså jag tror verkligen det. Jag ska återkomma med, jag ska göra någon typ av content med det senare. Typ på Instagram och TikTok och så. Kanske också här på YouTube, vi får se när kalendrarna är över. Men jag tror verkligen att det här kan vara det stora nästa. Du hörde det hos Magisen först. 13, den är stor. That's what she said. I nummer 13 så har vi fått en fullstorlek setting spray. Eller det står faktiskt fixeringsspray. Illuminating Fixing Mist ifrån Makeup Obsession. Och Makeup Obsession är ju ett av Makeup Revolutions sidomärken typ. Och det här är deras Luna Glow spray. Jag gissar att den är lite lyster. Jag ska se om det är mycket glitter. Ja, det är lite glitter. Jag vet inte, jag kan inte... Kanske. Ah, ja, den här ska testas ska vi säga. Den här ska direkt in i en testasmink från adventskalenderna video. Det är alltid mycket från Glossybox adventskalender i den videon. Jag kan lova dig att det är en ögonskuggsvalett i den här någonstans. Det är det varje år. Och det är typ bara den här luckan som är stor nog för det. Kanske 23, kanske 24. Någon av de sista kommer att vara en ögonskuggsvalett. I can promise you. Och ja. Excited. 14. Ja, ah, det var den här jag tittade på innan, ja. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Jag vet inte vad jag ska svara längre. Jag har öppnat adventskalendrar kanske i 5 eller 6 år nu. Det har gradvis ökat givetvis. Jag har inte öppnat så här många i så många år. Och mängden ampuller som jag har fått ifrån Babora så. Det här är 7 stycken ampuller. Det här är deras Active Night. In need of rejuvenating och smoothing. Och jag gillar verkligen ampuller. Men gud, jag kan inte prata om dem mer. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Vad vill ni höra? Det är ampuller. Good for you. Dock nice när det kommer 7 stycken så här. Nu sparkar det på er, jag hoppas att det gick bra. Det här är bara 7 stycken, så det här är liksom en full kur liksom. Ibland får vi 2 eller 3 och man bara... Det till och med hänt att vi har fått en enda ampull i en lucka och man bara... Okej. Okay. Okej, okay, så 7 dagar, ändå bra. 15. Oh, we have something large again. Good for us. Ifrån Bubble Tea. Som jag också tycker jättemycket om. Jag hoppas att de har en adventskalender i år. För att jag behöver fler bubbomber till i höst. Det här är Bubble Tea Body Lotion med coconut. I 100 millare. Oh, coconut alltså. Oh, det luktar så gott. Smaskigt luktar faktiskt.
Okej, okay, jag ska smörja mig med dig sen. Exciting. Rektorn. Hallå lilla bebisen. Åh gud, nu vet jag att nu, idag. Det har redan slagit slint. Vi har öppnat strax över 20 adventskalendrar. Och magisen, det börjar redan slå slint hos mig. Det är 100 kvar hörni. Herregud. Ifrån Filorga. I nummer 16 har vi alltså från Filorga. Det är deras Time Filler. Och det är deras typ nya variant av den som heter 5XL. Eller XP, förlåt. Och den här är så bra. Jag älskar Filorgas Time Filler. Jag tycker att det är en helt magnifik serie. Det här är 15 ml. Filorga är väldigt, väldigt dyrt. I love that for us. Svinbra. Så bra. 15 ml är mycket bättre än vad Filorga har alltid skickat, ni vet, bebisproverna i alla år. Och jag förstår det, samtidigt som jag är så här, förlåt, men vem ska, vad gynnar det er? Vi kommer inte testa 2 ml dagkräm. Jag kommer inte det. Och det tror jag inte att ni kommer heller. 17. Oh, what is it, makeup? Oh, it is makeup. Alltså gud, jag älskar ändå Glossybox på grund av detta. Det är så mycket smink i Glossybox adventskalendrar. Det här är från märket Tease. Jag vet inte hur man säger det. Det är High and Mighty Highlighter Powder Highlighter i färgen Golden Girl. Åh, jävla snygg förpackningen då. Oj, oj, oj. Jag vill äta upp den. Okej, okay. Wow, den här är också en ordentlig varm highlighter. Jag kommer nog kunna ha den, gissar jag. Den kommer också funka till någon som är ganska mycket mörkare än mig. Om man inte har alldeles för kall underton. I'm excited. Insta luminous finish. I hope the fuck. Yes. I hope so. Det står på baksidan. For medium to olive skin tones. Och det betyder att den kanske är mörk på mig. Men jag är också det blekaste jävla, vad heter det, spöket Kasper. Nej, vad fan heter det? Kasper, vad är Kasper då? Det är Laban jag tänkte på nu, men jag undrar vad Kasper är. Är det inte Kasper the Ghost? Det är väl ändå som, okej, sorry. Ni vet, jag är pale. Pale as fuck. 18. Oh, en fan favorite för många av er. Personligen ingen big fan. Jo, av märket som är The Inkelist. Men det här är en av deras bästsäljare som heter Niacinamidserumet. Och det är en fullstorlek på 30 ml. Och det här är en av deras absolut bästsäljare. Enormt populärt serum. Niacinamid är ju bra för så himla mycket saker. Balansera huden, stärka huden. Ja, så himla bra key ingrediens. Och det här är en så himla populär grupp. Eller grupp, ja, det är en grupp av produkter givetvis som är populär. Men den här produkten är sjukt populär i niacinamid. Slängar. 6 luckor kvar. I 19 så har vi någon typ av penna och lite, oj oj oj. Utom en svamp den här lilla. Ner med er igen, jag vill inte ha er över hela mitt rum. Snälla, för städa till nästa års adventskalendrar för fan. Ifrån ett märke som heter Luvia. Fick inte vi penslar från dem förra året? Deras Dazzling Gold. What? Eyeliner. Jag brukar inte öppna saker i videorna, men jag måste. Vadå Dazzling Gold? Skojar ni heller? Hur ska jag komma in i den då? Jag har för fan ingenting. Okej, så kan vi. Oh, den här är verkligen Dazzling Gold. Oh my god. OMG, kolla guldet. Jag ska ta på det på mitt öga imorgon. Ni kan inte stoppa mig. Ni kan inte stoppa mig. Utmärkt val. Snälla, jag tar väl en guld eyeliner alla dagar framför en svart kajal liksom. Guld, guld. Guld. 20. Oh, vi har fått ifrån Raw Perfection. En Dream Oil. Oh, vi ska drömma drömmarna. Det är deras bakuchiol, HPR och... Oh, vilket svårt ord. Glutation. Det är väl inte så man säger säkert. Gjort i Nacka Strand. Eller är märket... Nej, Made in the USA. Men märkföretaget är i Nacka Strand. Är det här ett svenskt märke? Oj, vad det luktar illa. Oljer gör ibland det, förresten. Det är inte kanske... In your evening ritual, add a few drops to face and neck. I will do that. Dream Oil. Kommer också definitivt att kolla upp det här märket mer. Nacka Stranden då, en Stockholm och så. Åh, oh, Ritualis! Nu har jag precis
I inspelande stund så igår, eller förrgår kanske förresten, i förrgår så spelade jag in alla rituals kalendrar, de finns på kanalen. Och jag kan inte prata med de rituals nu. Men däremot, jag säger det, samma sak som jag sagt innan. Karma har inte varit en av mina favoritdofter innan. Det här är alltså hair och body misten, som också är en doft då ifrån rituals i Ritual of Karma-serien, den här turkosa. Men den har verkligen växt på mig. Jag tycker den luktar så gott nu. Så it's lovely. Det här är bara en sån här produkt som jag får i. Wow, det är 65 kalendrar så jag behöver inte spara den här. Men den luktar ljuvligt. Nu har vi 22, 23, 24, 25. Jag gillar att det är 25 luckor också. I 22 så har vi en sketmask. Så kallad en ark. En arkmask. Ifrån märket Mikura, måste ju vara märket eller? Mikura Zen Beauty. Det här är en harmonizing mask. Det här kanske jag borde ta på mig. Så jag chillar lite. Manufactured in Korea. Men det är ett norskt märke. Ni vet vad mitt favorit norska skämt är eller? Har ni inte hört det någon gång? Något av er måste ha hört det någon gång. Mitt favoritgrej. Nu ska ni föra dålig norska. Man kan aldrig förolämpa någon på norska. För att det går inte att låta arg på norska. Jag ska sticka kniven i dig. Och det är mitt favoritskämt någonsin. Så var det bra med det. Tack. Ni kan skratta sen. Lucka nummer 23. Ooh! Där har vi återigen en produkt som jag älskar. Och jag har inte haft den på jättelänge. Den här måste jag spara och se om jag fortfarande älskar lika mycket. Men det här är från det svenska märket Emite Makeup. Eller Cosmetics, förlåt. Och det här är deras Diamond Heart Illuminating Primer. Det är en superfin, lystgivande primer som inte är glittrig eller tung. Utan ger den här, du vet, åh jag ser så fräsch ut vibe. Och den har lite så här soft fokus. Så den, liksom, det ser lite ut som att man har ett filter på huden. Den är ljuvlig och den har vi fått i full storlek. Vi har fått de här kalendrarna för några år sedan, men då brukar det vara bebisar. Det här är den stora. Very exciting! Julafton då kommer vi få... Åh! Nej! Och på julafton kan vi allihopa drömma om Vilma Holmqvist och lilla Hiccup. Jag älskar ju Hiccup. Det vet ni ju i det här laget, eller? Det är ett av mina absoluta favoritmärken när det kommer till borstar. Och vi har fått deras, en av deras bästa produkter, alltså ever. Och jag har använt den här penseln till och med idag. Det här är deras tapered blush. Jag har väl 8 typ eller något. Jag älskar den här. Den är också jättefin som highlighterpenslar och så. Och de är verkligen så bra. Så roliga. Jag trodde att vi skulle få... Jag såg att Hiccup skulle vara med i kalendern på någon sån här liten spoilerbild. Men inte vad ifrån Hiccup som skulle vara med. Och jag hade hoppats på en liten hudvårdsprodukt. Men så kul att en av deras classicpenslar är med. Och då vet vi ju nu då... Den här som jag redan har tjurkikat i också, så jag vet att hela tiden, förlåt att jag ljög. Men det är ögonsmukspaletter i den sista lådan. Men jag vet inte vad det är för ögonsmukspalett. Oj då. Den är stor! Ett big, that's what she said again! Ifrån Bella Pierre Cosmetics som är otroligt populärt. Det är deras Ultimate Nude Eyeshadow Palette. 2035. Oj! Oj! Det här är min typ av nude. Om jag vill någon gång kolla de här skimriga. What the fuck, vad de ser fina ut, ska vi bara swatcha en? Jag kommer ju att behålla den här, kan jag ju säga. Oh, nej, jag satte nageln igen. Direkt bara, motherfucker. Ja, men jag kommer att behålla den här, ska vi bara... Ja, den var ju fin då innan. Okej, okay, ska vi bara... Vi tar några skimmer här. Åh, oh, jävlar. Okej. Okay. Kolla! What the fuck? Du vet att jag säger, sagt det förut, jag säger det igen. Jag är en jävla skata. Allt som glittrar och skimrar, det är jag. Och den här var så himla fin. Jag hoppas att de matta skuggorna är lika fina. Den här ska vi 100% testa. Om inte på Instagram så i en sån här testas min från adventskalendrarna. Och där hörni! Har vi Glossy Box adventskalender 2023 och ärligt talat, they are killing it igen. Det här tycker jag är en jätterolig mix hittills. Är det den bästa kalendern vi någonsin har öppnat? Absolut inte, men det är ett jävligt bra pris på Glossy Box adventskalender. De har också ett jävligt stort lager, vilket betyder att man behöver inte
Jag rekommenderar alltid att köpa kläderna som ni har bestämt er för direkt, för de kan ju sälja slut. Men det är väldigt sällan de här säljer slut superfort, för de har stort lager. Så ni har tid att köpa dem om ni vill senare. Bra pris, runt 1000 lappen för väldigt mycket fullstorlekar och rolig mix. I think this one is really nice. Det här är en av mina topp 3 år, måste jag definitivt säga. Jag vill jättegärna höra alla era tankar nedanför. Glöm inte bort att tävla om ditt eget exemplar. Och skriv gärna i kommentar också vad ni vill att jag ska testa i sminkvideorna. En del saker kanske ni inte tycker är något kul, men den här måste ni tycka är kul. Fy fanken vad fin alltså. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera och glöm inte bort att titta på mina andra adventskalenderöppningar givetvis. Så ses vi igen snart!